beber e a ficção. Ulla, kan du ge mig mina byxor? Han måste ha telefonen. Tack. Hej och välkommen till Leif Perssons röstbrevlåda. Ta lägga ett meddelande efter tonen. Ring Birger om headseten. Boka biljett till Östersund tisdag. Lämna reseräkningen till Ture. Ja, visst ja. Skicka kontraktet om nya bansträckningen för påskrift av GD. Ja. Jag var tvungen att ringa min röstbrevlåda. Vad har saker inte får glömma. Herregud. Ulla fyller år i dag. Ulla fyller år i dag. Köp blommor. Röstbrevlådan VIP 2000 är en lätthanterlig men avancerad telefonsvarare som du enkelt kan lyssna av direkt från vilken telefon som helst. Information om nya meddelanden kan du få via till exempel SMS eller minicall. Du kan prata in särskilda meddelanden för inkommande samtal från utvalda nummer och använda dig av andra finesser.